Hej! Jag är glad att du har hittat hit. Jag tänkte vi skulle gå igenom lite aktuella nyheter tillsammans. Stefan Löfven och Socialdemokraterna kritiserade den förra regeringen för att den gav toppjobb till moderater. Men på bara ett halvår har Stefan Löfven gett toppjobb till 24 partikamrater. Efter bara en månad som statsminister utsåg vår käre Stefan Dan Eliasson till ny rikspolischef. En före detta statssekreterare för Socialdemokraterna. En månad efter det gav Stefan den före detta miljöministern för Socialdemokraterna uppdraget som styrelseordförande i stiftelsen Nordiska museet. Och så går det bara vidare i den stilen. Det visar verkligen hur fulla av skit politiker är, oavsett politisk färg. 8% av Socialdemokraternas väljare vill se ökad invandring och 47% vill se minskad invandring. Det är alltså fler väljare som vill minska invandringen än vad det är som vill behålla den på samma nivå eller öka den. Trots detta så behandlades inga motioner om invandringen på Socialdemokraternas kongress för några dagar sedan. Det verkar alltså som att man har lagt diskussionsförbud inom partiet när det kommer till migrationspolitiken. Den enda motionen jag hittade handlade om att jämna ut flyktingmottagandet landet över och tvinga snåla kommuner att ta emot fler, samt att förstatliga all flyktinghantering. Samtidigt läser jag den här artikeln om en förvirrad syrian som inte förstår sig på svenska politikers psykopati. Jaffer är 30 år gammal och utbildad ingenjör. Han är tacksam över fristaden i Sverige och ser fram emot att bygga ett liv här, men samtidigt är han frustrerad. Han hade hus, bil och internet innan kriget började. Han betalade 60 000 kronor för att kunna komma till Sverige. Ett land som flyktingsmugglarna beskrev som ett paradis där det finns jobb och bostad. Samma bild han har fått av svenska politiker. Han berättar: jag ser mycket på TV och jag får höra om svenska politiker som säger att alla kan komma till Sverige. Hur kan era politiker säga att det bara är för alla att komma hit när det inte ens finns jobb och bostäder? Jag förstår det inte. Ja du, Stefan Löfven, jag förstår det inte heller. En annan lustig sak är att på sidan 22 i kongresshandlingarna kan man läsa en motion som delvis går ut på att Socialdemokraterna ska verka för att svenska folket får mer utbildning i hur romer lever och har behandlats. Så efter att TV4s Kalla fakta mer eller mindre har fastställt att tiggeriet är organiserat så ska Sveriges befolkning hjärntvättas till att tycka synd om tiggarna. Jag menar visst, det är klart att de är offer. De är offer för människohandel. Någonting som polisen borde göra något åt ifall de skulle kunna få lite hjälp med det på något sätt. Kanske. Jag vet inte hur. Ganska problematiskt att man inte ens kan prata om det utan att någon skriker rasist! Men jag ska inte vara sån. Jag menar, det är klart att det finns nyanser i det hela. Allt tiggeri är såklart inte organiserat. Det finns ju vissa som tiggar på egen hand. Frilanserare, liksom fristående aktörer. Freelancer. Som gör sin egen grej. Går sin egen väg i livet. Liksom, tar inte order från någon. Står upp för det de tror på. Ja, det finns. Men jag ska inte bara skita på sossarna. En annan del i motionen är att Sverige med kraft påverkar EU till att hemländerna måste ta sitt ansvar. Och ifall de inte gör det krävs sanktioner. Jag håller med där. Det är ju problematiskt att självaste Rumänien i stort sett säger åt de här människorna att de ska dra åt helvete och försöka få sin välfärd utomlands istället genom att bli tiggare. Det är ju problematiskt. Vidare till något annat. Den här kvinnan är en sekulär feminist och politisk aktivist som bor i Husby. Hon kom till Sverige som asylflykting för 30 år sedan för att komma undan från islamister. Nu har samma sorts religiösa fascister kommit till Sverige. Hon vill inte bo i Husby längre, för i Husby kan hon inte fritt diskutera rätten till abort, rätten till sin kvinnliga kropp, hbtq-frågor och rätten att gå utomhus. Detta tack vare de stränga imamerna och skäggiga männen som stirrar ilsket på henne. Vad har det här med Socialdemokraterna att göra? Måste du ens fråga? Den här socialdemokraten kallade Islamiska staten för en frihetsrörelse. Självklart vill ISIS upprätta ett eget land fritt från USAs härjningar.
Alltså gud, den här idiotin tar verkligen katastrofala proportioner. För det första, vänsterns hat mot USA manifesterar sig verkligen på efterblivna sätt ibland. Här tar man sympati med de värsta massmördande fascistiska kräken sedan nazisterna under andra världskriget. Bara för att de ogillar USA båda två. Jag vet inte vad som har hänt med den här snubben. Jag vet inte ifall han sitter kvar. Men ifall någon hade skrivit samma sak om nazister så hade de varit ganska färdiga inom politiken, kan jag garantera dig. Men det här är inget nytt för Socialdemokraterna. De är väldigt glada i att relativisera när det kommer till islamister. Någonting de aldrig hade försökt sig på med nazister. Islamister är precis lika odemokratiska och människofientliga och fascistiska och vidriga som nazister. Men eftersom det handlar om bruna utlänningar här så då ska man vara försiktig att inte kränka någon. Därav relativiserandet. Socialdemokraterna har flörtat med islamister länge. För några år sedan skrev de ett avtal med Sveriges muslimska råd för att försöka få in fler muslimer i politiken. Och detta är en organisation som Uppdrag granskning senare visade hade en del islamistiska åsikter. En gång i tiden så valdes Islamiska förbundets ledare Omar Mustafa in i Socialdemokraternas partistyrelse, men tvingades att avgå när det kom fram att han hade bjudit in böghatare och judehatare för att föreläsa på Islamiska förbundets arrangemang. Alldeles nyligen så gav Göteborgs kommun 150 000 kronor i bidrag till föreningen Sveriges förenade muslimer. Det här är alltså samma organisation som uppmärksammades i Uppdrag granskning för någon månad sedan för att de hade bjudit in sympatisörer för Islamiska staten som föreläsare. Föreläsare som hyllar jihad och martyrskap. Bland annat bjöd de in den kändaste jihadistpredikanten i hela Sverige, som numera bor i Islamiska statens huvudstad och sprider propaganda över nätet för att försöka få svenska medborgare att ansluta sig. Jag vill dock påpeka att Göteborgs kommun är hälften röd och hälften blå. Så Moderaterna och Alliansen är precis lika efterblivna när det kommer till den här skiten. Vi får trots allt inte glömma bort att Moderaterna hade en radikal fundamentalist som riksdagsman. Sen har vi såklart det fantastiska polerandet av en skitkorv där Socialdemokraternas Magnus Manhammar hävdade att islamister faktiskt är demokratiska. Något som är så absurt att jag var tvungen att ägna en hel video åt det, ihop med Socialdemokraternas daltande med islamister i övrigt. Men jag tror inte det pågår en konspiration här eller något i den stilen. Nej. Jag tror bara att Socialdemokraterna är riktigt jävla dumma i huvudet. De har ingen kunskap. De umgås inte med sekulära muslimer. De vet inte något om islam. Men ändå är de så fruktansvärt kåta på att försvara islam. Helt blint. Bara för att hålla kvar sina muslimska väljare. Och det är en del, kan jag säga. Och därför så relativiserar de islamism och slänger ur sig helt efterblivna saker bara för att verka goda och toleranta. Vi kämpar faktiskt för er svartskallar. Ja. Sist, men inte minst, Socialdemokraterna har gått med på att kvotera föräldraledigheten. Holy shit, jag tror vi nyss bevittnade ett fall av äkta magi. Det här är häxkraft. En röst på Socialdemokraterna förvandlades nyss till en röst på Feministiskt initiativ. Simsalabim! Staten borde verkligen inte bestämma vilken förälder som ska arbeta och vilken som ska stanna hemma med barnen. Ifall man inte kan klura ut sånt med sin partner och bestämma sånt med sin partner, då borde man för fan inte vara ihop till att börja med. Jag vet att rödingar är emot privatiseringar, men herre jävlar, är man så emot privatiseringar att man vill förbjuda rätten till ett privat liv? Ni är emot privatisering av livet, av föräldraskap. Ni har privatofobi. Ni är privatofober. Jämställdhet betyder inte att all statistik i samhället ska vara 50-50. Det betyder att man ska ha möjligheten att välja utan att begränsas av sitt kön. Så att tvinga en förälder att stanna hemma bara för att kunna säga "Åh, titta, både män och kvinnor kan",
är kosmetiskt. Det är den absolut ytligaste tolkningen av ordet jämställdhet. Det har inte någonting med jämställdhet att göra. Vår statsminister är inte mer än en jävla rövslickare. Han slickar Gudrun Schyman i arslet. Sen ramlade ut en vinflaska ur hennes alkoholistarsle och så super han sig full på den. Sen går han aspackad till riksdagen och gör korkade beslut som går ut över hela Sveriges befolkning. Fuck! Ni får gärna följa Bubbla på Facebook och Twitter. De lägger ut en massa olika sorters nyheter. Både inrikes och utrikes. Stor variation. Det är tack vare dem jag gjorde den här videon faktiskt. För när jag loggade in på Facebook och såg all den här dumma sosseskiten i mitt flöde så bara liksom... Wow. Samtidigt. Det har inte ens gått en vecka. Kan du fatta det? Alltså bortsett från de gamla artiklarna jag drog upp för att bevisa en poäng. Alla händelser jag har berättat om i den här videon, alla nyheter, har skett den senaste veckan. Så mycket dum skit på så kort tid. Jesus fuck.